År 2050 väntas vi ha mer plast än fisk i havet om vi fortsätter att använda och producera lika mycket plast som vi gör idag. Produktionen av plast har ökat med miljontals ton årligen de senaste årtiondena. Produkter som vi använder i ett fåtal minuter blir kvar i naturen och i havet i tiotals, kanske till och med hundratals år. Och det här orsakar stor skada på de djur som lever av och i vattnet. Jag undrar bara en sak. Varför använder vi den här onödiga plasten? Hjälp oss att rädda våra hav från det här plastproblemet.